center. Kommer han fram nu? Det blir inte bättre för det. Nej, men vi har gett oss in på Battlefield 3 i vetskapen om alla problem som är. Och de är faktiskt mindre problem än vad det är Battlefield 4, så vad ska man klaga då? Ja, okej, vi brukar inte göra fjöss i jävla dåligt, det vet jag själv, så det kan inte kallas någon. Nej, men jag menar i allmänhet i chatten. Jaha, i allmänhet. Ja, det förstod jag. Nu förstår jag mer. Det kanske ska skriva in cheater lite grann här så att du får få bort abstinensen. Dö någon jävla gång. Det är jag, nu dog jag. Vad är det som händer? Jag stod och sköt och jag tömde ett mag i huvudet på honom, han tog inte. Men han var så dum i huvudet att han laddade om och skjuta ett halvt mag till och då dog han. Hur fan kom han in i duschen när jag står alldeles bredvid? Han gillar tajta områden, den pojken, kan jag ju säga. Alltså han måste vara ett homo. Eller spår. Finns det spånpunkter då? Nej. Nej, jag har aldrig spånat det. Han var väl infålad? Jag vet inte vad jag ska säga. Jag kan inte komma på något mer. Ska vi vara där då? Ja, men vad fan, den där jävla nissen med hagelbössan han är på att bli irriterad på. Nej, direkt är de där. Och så blir jag skjuta direkt med andra. Nej men, vad fan är att jag tre gånger på samma fläck? Ja, vi får ju slita i alla fall. No shit. No shit, Sherlock. Ah, men spastorva. Oj. Det är ingen lag och det är ner dit utan att ladda om. Nej. Ja, men vad fan! Jag skjuter den i huvudet med en jävla slugg och han dör inte. Nej, han är så tråkig. Men nu har ju Shockwave också börjat köra. Jag tänkte att jag skulle testa det med slugg, eftersom jag dör hela tiden på slugg, men... När jag skjuter med sluggen i huvudet på folk så dör de fan inte. Nej men alltså, jag pratar inte om det, jag får skjuta tre gånger för att de ska dö. Ja, men det, man kan inte trampa när man står jämte någon och sätter bössan mot huvudet på dem, så ska de ju dö. Hallå, det... Jag träffar i huvudet så dör de nog då, slut. Ja, det ska de göra. Det måste jag ha gjort, han stod ju jämte med. Huvudet var ju större än en vattenmelon, liksom. Vattenballong tänkte jag säga, men du fattar vad jag menar. Jag... bara satte bössan. Nej, jag fattar inte. Kan du förklara? Jo, är du ett den här melonen va? Som gjorde som inte går igång nu eller?